Hej och hjärtligt välkomna till presentation av rapporten Hur går det för svensk ekonomi och konkurrenskraften? Och det är Svenskt Näringsliv som presenterar här idag en dagsaktuell uppdatering om läget för just det. Och den som kommer att presentera den här rapporten är Svenskt Näringslivs chefsekonom Sven-Olof Daunfeldt som ni snart ska få höra. Sen kommer vi att få kommentarer från två personer vi har bjudit hit för att få lite perspektiv på det här. Och det är dels Laura Hartman som är chefsekonom på LO och Katarina Lundahl som är chefsekonom på Unionen. Och de kommer ge sin kommentar på rapporten och vi kommer därefter att ha en gemensam diskussion om de här ämnena så att säga. Jag heter Per Braconier och är till vardags presschef på Teknikföretagen, men idag är jag här som moderator på Svenskt Näringslivs uppdrag. Och därmed så säger jag varsågod till dig, Sven-Olof. Varsågod. Tack så mycket. Och idag ska jag prata om hur det går för svensk ekonomi och konkurrenskraft. Jag kommer prata lite grann om först konjunkturen, hur ekonomiska läget ser ut just nu. Och sen så kommer jag gå vidare och prata om hur den svenska konkurrenskraften har utvecklat sig under de senaste decennierna, för att avslutningsvis prata lite grann om lönebildningen i den höginflationsekonomi som vi lever i just nu. Och då ska jag börja med att visa den här bilden som visar då inflationen i Sverige från år 2000 fram till nu. Och det som kan vara intressant när man tittar på den här bilden är ju att Riksbanken har ju sen ett bra tag tillbaka snarare fått kritik för att man inte har uppnått prisstabilitetsmålet än att man har uppnått det. Det vill säga inflationen har generellt sett varit lägre än prisstabilitetsmålet på 2%, som är inritat i den här figuren då med den här gula linjen. Men det vi ser här är att i samband med pandemin så att säga så börjar inflationen att stiga, och framförallt då efter kriget i Ukraina så har vi sett att det har tagit ytterligare fart inflationen. Inflationen har också blivit mycket bredare än vad de flesta bedömare trodde i våras. Den har blivit högre än vad bedömare trodde i våras och ligger nu på 9,7%. Det som är intressant är att i den här figuren som jag presenterar här har jag även ritat in Konjunkturinstitutets senaste prognos över inflationsutvecklingen. Jag sa tidigare i något sammanhang att det här såg ut som en svart slalombacke. Jag nästan modifierade att det snarare ser ut som K2 eller Matterhorn eller något sånt här. Det är en bergsvägg rakt ner så att säga. Så att Konjunkturinstitutet gör bedömningen att inflationen kommer fortsätta stiga uppemot 11,2% i början av 2023. Men därefter kommer den falla i rasande snabb takt och ligga på 2% i september, alltså på Riksbankens inflationsmål, för att understiga målet sen i slutet av 2023 och vara till och med under kring 0%. Här får man ju fråga sig om det här är en rimlig bedömning. Det här är ändå vad många bedömare tror. Vi har inte gjort någon konjunkturbedömning nyligen på Svenskt Näringsliv, men kanske tror att det kommer att se en nedgång, men att den inte är så här brant som Konjunkturinstitutet visar, utan det kommer att se en lite mer gradvis avmattning. Men det här är i alla fall en allmän bild, så att vi befinner oss i en höginflationsekonomi just nu, men det mesta tyder så att säga på att inflationen kommer att falla tillbaka under 2023. Det vi också ser är att hushållen är rekorddeppiga. De har faktiskt aldrig varit så här deppiga. Det är Konjunkturinstitutet som gör en mätning där man mäter då förtroendet bland hushållen för sin egen ekonomi och för ekonomin i stort. Och där ser ni på de här sista så att säga, linjerna i det här diagrammet på slutet av tidsperioden att den bara rasar ner. Och Konjunkturinstitutet har gjort de här mätningarna sedan 1996. Förtroendet bland hushållen för ekonomin, deras egen ekonomi och marknaden har aldrig varit så här låg. Så man är rekorddeppiga. Det är inte så konstigt. Man får högre elpriser, högre priser på livsmedel, högre drivmedelspriser. Man får sänkta reallöner i år. Så att det finns skäl till att man är deppiga. Och det här kommer påverka den privata konsumtionen negativt. Och innebär att Sverige går in i en lågkonjunktur under 2023. Enligt jag skulle säga nästan alla bedömare. Vi tror på runt 0% tillväxt. Och Konjunkturinstitutet har förutspått till och med negativ tillväxt i BNP på en minus 0,7%.
Arbetslösheten, man får ibland höra att arbetsmarknaden i Sverige är stark. Jag vänder mig mot den beskrivningen. Den svenska arbetsmarknaden är inte stark. Vi har många lediga jobb visserligen ute. Men företagen hittar inte folk eller personal till de här jobben. Och arbetsmarknaden är väldigt tudelad. Det finns grupper på arbetsmarknaden, lågutbildade och framförallt utrikesfödda, som har extremt stora problem att komma in på arbetsmarknaden. De är utanför arbetsmarknaden år efter år efter år. Och arbetslösheten i Sverige är betydligt högre än i våra konkurrentländer, vilket det här diagrammet visar. Så arbetsmarknaden är inte stark, den är väldigt tudelad. Och det är under de här förutsättningarna nu som vi går in då i en ny avtalsrörelse. Någonting som kanske är mindre känt är att vi har andra typer av strukturella problem i Sverige. Och det är framförallt om man tittar på produktivitetstillväxten i svensk näringsliv, så har den alltså minskat egentligen sen lite grann före finanskrisen. Och hade vi följt den här utvecklingen som vi hade innan, då hade vi så att säga haft ett betydligt större löneutrymme. Företagen hade gått betydligt bättre. Men vi, så att säga, produktiviteten i svensk ekonomi och svensk tillväxt, den har avstannat och ligger på en lägre nivå. Och det här är bekymmersamt, för det är ändå produktiviteten här som kommer bestämma vårt framtida välstånd. Det vill säga, det handlar om att få kakan att bli större. Vi kan också se att vi har en hög nivå på arbetskraftskostnaden i Sverige jämfört med våra konkurrentländer, vilket det här diagrammet då visar. Och det här då för tillverkningsindustrin. Vi kan också se att vi har ökat våra arbetskraftskostnader mer än våra viktigaste konkurrentländer de senaste tiden. Den här nedgången i produktivitet, det är inte bara specifikt för Sverige vill jag tillägga, utan den här nedgången är också en global trend. Så vi ser att produktiviteten minskar även i våra konkurrentländer. Det som är lite oroande dock är att produktiviteten har minskat mer i Sverige än i våra konkurrentländer. Vilket vi kan se här, att Sverige hade en väldigt, väldigt hög produktivitetstillväxt mellan 1996 och 2006. Och därefter har den fallit. Och det är oberoende om vi tittar på perioden 2007 till 2021 eller 2012 till 2021. Och om vi tittar då på de andra utvecklade länder som man kan jämföra sig med, så ser vi att där var produktivitetstillväxten initialt lägre, men under de senaste åren så har den varit högre än i Sverige. Så vi halkar efter i produktivitetstillväxt våra viktigaste konkurrentländer. Vi kan också se att svenska arbetskraftskostnader har växt snabbare än i andra västeuropeiska länder. Här har vi då vägt det här mot ett index, så att de länder som vi handlar mycket med, de väger tyngre än andra länder. Och vi ser att det var en uppgång i arbetskraftskostnaderna fram till 2017. Och därefter har den legat kvar på en hög nivå. Vi såg en liten nedgång under pandemin. Och det här är för tillverkningsindustrin, men vi har ungefär samma bild om vi tittar på hela näringslivet. Justerar vi för produktivitetstillväxten och tittar på vad man kallar för relativ enhetsarbetskostnad i tillverkningsindustrin, i nationell valuta ska jag tillägga, då ser vi också att jämfört med våra konkurrentländer så ökar arbetskraftskostnaden justerat för produktivitet i Sverige jämfört med våra konkurrentländer. Undantaget här är USA. Men det som är intressant här är att vi har räddats av växelkursen. Så att hade vi inte haft en försvagad krona under samma period, så hade vi alltså vår produktivitetstillväxt minskat och reala arbetskraftskostnaderna hade så att säga ökat jämfört med konkurrentländer. Men i och med att vi har haft en svag krona och den har försvagats under den här perioden, så har det kompenserat det. Och det ser ni i det här diagrammet, att när vi tar hänsyn till och räkna om allting i en gemensam valuta, ja, då är det faktiskt så att den här enhetsarbetskostnaden faktiskt har sjunkit i Sverige jämfört med våra viktigaste konkurrentländer. Och det här beror så att säga på den här diagrammet, på den rejäla kronförsvagningen vi har haft sedan 2013. Men det här är ju någonting som man inte riktigt kan hänga upp så att säga framtiden på. Vi kan så att säga inte ha med det här när vi ska fundera på lönesättningen framöver och svensk produktivitet framöver, eftersom växelkurserna
per definition extremt stokastiska och förändras väldigt mycket fram och tillbaka. Jag vågar mig själv aldrig på att prognostisera växelkurser framöver. Det kan gå upp eller det kan gå ner. Men om man tittar på de bedömare som är experter på det här, så säger de allra flesta ändå att kronan förväntar sig snarare att stärkas på sikt än att försvagas. Vilket då kommer att ha en negativ påverkan på så att säga konkurrenssituationen då för svensk näringsliv och svensk tillverkningsindustri. Om jag går upp då och går vidare så att säga på det här med penningpolitiken och lönebildningen, så vill jag verkligen påtala här att det är en helt annan situation nu än vad det var på 70-80-talet. Vi kan inte jämföra den höga inflationsekonomi vi är nu med den höga inflationsekonomi vi var på 70-80-talet. Nu har vi ett institutionellt ramverk i Sverige som fungerar. Vi har ett finanspolitiskt ramverk som gör att politikerna tar ansvar och inte bedriver en alltför expansiv finanspolitik. Vi har en riksbank som är oberoende från de politiska beslutsfattarna och som har ett mål här i livet, och det är uppnå prisstabilitet. Så att man är fokuserade på att uppnå målet med prisstabilitet. Om inflationen tar fart, inflationsförväntningarna tar fart, då kommer man höja räntan för att så att säga motverka den effekten. Vi har också sedan 1997 ett industriavtal på plats där industrin sätter märket för övriga branscher. Och man har därmed fått kunna minska löneökningstakten. Och det ser man väldigt tydligt i den här grafen som visas för er nu. För här ser man då hur reallönetillväxten såg ut innan vi hade de här institutionella ramverken på plats. I samband med en annan utbudschock, då, oljekrisen som skedde på 70-talet. Vilket var också en utbudschock, precis som den utbudschock som vi har stått inför nu den senaste tiden. Och då såg vi att då kunde inte politiken, för då var det institutionella ramverket mycket svagare. Så man kunde inte stå emot det här, och det ledde då till att inflationen ökade och att lönerna ökade för mycket, och det var en inflations- och en lönespiral. Och kontentan av det var att vi hade en period på nästan 20 år med ingen reallönetillväxt överhuvudtaget för landets arbetstagare. Så sen kom så att säga då industriavtalet, vi fick plats det här institutionella ramverket med Riksbankens självständiga prisstabilitetsmål, finanspolitiskt ramverk. Och då ser vi att det är en helt annan, har vi haft en väldigt positiv reallönetillväxt under senaste perioden. Här är också riktat in prognosen för någon form av för 2022, och då ser ni här att även om vi nu får då en reallönesänkning i år, och det kommer vi att få, så kommer det bara vara en liten hack i kurvan. Och det här är ju varför det är så viktigt nu att återgå till en period med låg inflation, för att vi ska kunna fortsätta ha den här positiva reallöneutvecklingen som vi haft tidigare, och att vi inte går tillbaka då till den utveckling vi hade på 70- och 80-talet med ingen reallönetillväxt whatsoever. Vi kan också jämföra reallöneutvecklingen i Sverige med reallöneutvecklingen i Europeiska unionen och länder där. Och då ser ni samma sak där, att Sveriges reallöneutveckling har varit väldigt, väldigt positiv jämfört med våra konkurrentländer. Så att utifrån det här så skulle jag vilja sammanfatta vad slutsatserna i den här rapporten som vi har släppt idag. För det första, den första slutsatsen är att lågkonjunkturen står för dörren. Hushållen är rekorddeppiga. Det kommer påverka den privata konsumtionen negativt. Och nedgången kan bli värre än förväntat. För att riskerna på nedsidan dominerar riskerna på uppåtsidan. Och givet den här mycket negativa riskbilden är det av största vikt att vi möter den här oroliga framtiden med löneökningar då som stärker förutsättningarna för konkurrenskraft och jobbskapande i svensk näringsliv. Och här har vi sett att arbetskraftskostnaden har växt snabbare i Sverige än i Västeuropa under det senaste decenniet. Men att produktiviteten i tillverkningsindustrin har ökat mindre än i andra utvecklade länder. Och den här produktivitetsjusterade arbetskraftskostnaderna har därför ökat snabbare i Sverige än i våra viktigaste konkurrentländer. Så vi har halkat efter här, och det här är väldigt viktigt så att säga, vi kan genomföra strukturreformer som då stärker svenskt näringsliv, som stärker investeringsklimatet i Sverige. Det vi ser dock är att försvagningen av kronan har haft en motverkande effekt mot den här trenden.
och det har så att säga räddat konkurrenskraften. Men det går inte att inteckna en svag krona i fortsättningen i och med att växelkurserna rör sig väldigt stokastiskt hela tiden. Det kan mycket väl vara så snarare att kronan kommer att förstärkas på kort sikt, vilket då kommer leda till en försvagning av konkurrenskraften. Och här är det viktigt att komma ihåg att höga löneökningar i det här läget som vi befinner oss i nu, det ekonomiska läge vi befinner oss i nu, det kommer bara leda till att Riksbanken höjer sin styrränta. Om det är så att de säger att lönerna blir mer än vad de har förväntat sig, då kommer det att leda till ett tryck uppåt på inflationen, och då kommer Riksbanken agera och man kommer höja räntorna, vilket ju har en negativ effekt på hushållens disponibla inkomster, på investeringar och Sveriges konkurrenskraft. Och kan leda till en löne- och inflationsspiral som då så att säga spårar ur och i förlängningen leder till att inflationen blir kvar på en hög nivå. Så i det här nuvarande ekonomiska läget så tycker jag den här rapporten jag presenterar idag visar väldigt hur viktigt det är med återhållsamhet i löneökningarna och att vi kan ta ansvar för svensk ekonomi och svensk näringsliv. Tackar för mig där. Tack Sven-Olof, och vi ska snart diskutera lite det du har pratat om här nu och din redovisning av den här rapporten. Men först ska vi ge var och en av våra två kommentatorer chans att säga några inledande ord. Och då tänker vi börja med Laura Hartman som är chefsekonom på LO. Varsågod Laura. Tack. Ja, tack så mycket för inbjudan att kommentera. Vi lever onekligen ganska spännande tider, både här och nu idag, men också i lite lägre perspektiv och går mot en vinter och ett ekonomiskt läge som vi inte har skådat särskilt ofta på senaste årtionden skulle jag säga. Och jag tänkte börja med din, för att citera Sven-Olof, hack i kurvan säger du. Och det är visserligen så när man ser på den här långsiktiga perspektivet i reallöneökningarna så pratar vi om hack i kurvan. Men det är allt annat än hack i kurvan för de som jobbar där här och nu idag. Och som kanske har kommit in på arbetsmarknaden ganska nyligen. För dem är det ju inte kanske lika lätt att ta in det här långsiktiga perspektivet och se det här som en hack i kurvan. Så jag vill ändå inleda med att säga att vi ska ha stor respekt för de svårigheter som de som nu ska komma överens om såväl i avtalsrörelse men i ekonomisk politik i bredare perspektiv också framåt. Det här är ett svårt läge. Det vill jag börja med. Sen tänkte jag gärna kommentera några saker lite kort kring rapporten. Arbetskraftskostnader och vinster. Några ord om konkurrenskraft som ni beskriver den och produktivitet. Och vi gör såklart motsvarande analyser på vårt håll. Och vår bild som visserligen då tittar på näringslivet brett, kanske inte lika mycket fokuserar bara på tillverkningsindustrin, är ändå att arbetskraftskostnaderna faktiskt har fallit ganska påtagligt under den senaste tiden. Samtidigt som vinsterna har utvecklats rätt så bra. Jag menar från förra året såg vi siffror om vinster på rekordhög nivå. Och då är ju naturligtvis en fråga där, hur mycket ska dessa vinster helt enkelt, eller dessa prisökningar i produktionskostnader som det ju energi väldigt mycket handlar om idag, som har ökat, övervältras till priser och därmed resultera i den inflation. Eller om den ansvarsdiskussion som vi är inne på också ska inkludera ansvar i form av att helt enkelt finansiera vissa löneökningar med dessa vinster och därmed inte heller bidra till så mycket till prisinflation, vilket det ju de facto hittills enbart har handlat om. Vi pratar ju inte om en löneinflation överhuvudtaget än så länge. Så vår bild om arbetskraftskostnaderna är nog mer, jag vet inte om man ska kalla det för positiv eller negativ, men det har i alla fall varit lägre än det ni presenterar. Och vår bild är att det även faktiskt gäller tillverkningsindustrin. Om man ska säga något om konkurrenskraften så är vi nog mer optimistiska där och positiva. Vår bild är att konkurrenskraften i svensk industri är god. Vi har investeringskvot som är högre än någon annanstans i Europa tror jag just nu. Och Tyskland som vi ofta jämför oss med, så ser det lite starkare ut i Sverige för våran del. I alla fall vad gäller också investeringskvoten.
och IF Metall, så budskapet från deras håll är att Sverige nu tar marknadsandelar från andra länder i industrin, så att där är jag nog, har jag en ljusare bild med mig. Produktivitet, så gör ni ju en poäng av att det är, utvecklingen har varit sämre sedan 2007-2008, och så är det ju. Där är vår bild densamma. En fråga man kan ställa sig naturligtvis är, vad finns det för speciellt där just kring början på 2000-talet? För nu hade du ritat en kurva, en linjär kurva, tiden före och tiden efter. Men egentligen tror jag att man skulle kunna rita tre kurvor i den där bilden. En ganska liknande tempo åren på 90-talet och sen efter 2008. Och så var det liksom en puckel däremellan. Jag har inte svaret på vad det i så fall skulle kunna vara. Men kanske är vi någonstans tillbaka från någon nivåer som vi har varit tidigare. Och det där gäller ju för alla länder. Så att det är bredare problematiken så. Avslutningsvis då är ju den riktigt intressanta frågan såklart, hur bör den ekonomiska politiken inklusive lönepolitiken se ut framöver? Och det skriver ni ju några ord också i den här rapporten, mycket fokuserat på penningpolitiken. Jag är ju rädd för att penningpolitiken går för kraftfullt fram, både i Sverige och i Europa, och leder oss för djupt in i en lågkonjunktur. Så jag tror att man måste ha is i magen. Det är mitt budskap till Riksbanken. Men dessutom har vi ju en finanspolitik som faktiskt kan riktas också tydligare till de områden där man kan göra nytta. Jag tror inte att man ska ha allt för stram finanspolitik i det här läget. Men däremot ska man rikta sig dem till områden som inte blir så inflationsökande. Och då är det ju två områden naturligtvis, energi och energipriser. Se till att snabba upp den energiomställning. Gör oss mindre beroende av dessa priser så fort som möjligt. Och det andra är såklart ett sätt att öka produktivitet. Handlar ju om utbildning, arbetsmarknadspolitik. Stärka de individer som, precis som du säger, finns där på arbetsmarknaden men inte har ett jobb idag. Så att jag vill ju se en mycket, mycket mer kraftfullare satsning på utbildning och arbetsmarknadspolitik framöver. Jag stannar där. Tack. Tack Laura. Ja, där Sven-Olof, där fick du också lite frågor att fånga upp, och vi ska ju ta dem snart, och vi ska först låta Katarina Lundahl från Unionen kommentera också. Kan jag bara få ta en kort fråga av det du sa Laura emellan här till Sven-Olof? Du Laura, du säger då att arbetskraftskostnaderna har fallit. Jag menar, är det... Vilken är din bild, Sven-Olof, när det gäller arbetskraftskostnaderna? Det är alltid så här med statistik att det beror på lite grann vad man jämför med och hur man räknar. Och så här. Det vad vi har gjort här är ju att vi har justerat det här. Vi har ju handelsjusterat det. Så allting är justerat efter hur utvecklingen är i våra viktigaste konkurrentländer. Börjar vi jämföra oss med andra länder typ i Östeuropa och sånt här, då blir ju helt klart bilden helt annorlunda. Det viktiga är att ha en relevant jämförelsegrupp, och det har vi ju säkerställt att vi har haft här. Och då är det ganska tydligt att de här arbetskraftskostnaderna har ökat i Sverige. Just det. Och vi kommer självklart tillbaka till den diskussionen. Då tänkte jag ge ordet till dig, Katarina. Varsågod. Tack så mycket. Tack för en spännande rapport. Jag ska försöka komplettera de kloka saker som du har sagt, Laura. Och vi är ju nu inne i en avtalsrörelseperiod här. Och vi på Unionen gör ju också ekonomiska bedömningar, bedömningar av konkurrenskraft tillsammans med våra kollegor på facken i industrin. Och när vi tittar på det här så tycker vi inte riktigt att man är betjänt av att klumpa ihop hela den här tidsperioden från 2011, utan man måste bryta ner den i mindre delar. Vi hade en period från 2011 till 2013 då svensk konkurrenskraft försämrades. Och det är tydligt att vi då också hade en tydligt högre löneökningstakt än våra konkurrentländer i Västeuropa. Det drog vi på facken inom industrin lärdomar av sen till avtalsrörelseperioderna som kom därefter. Då växlades löneökningstakten ner i jämförelse med andra länder. Och vi uppfattar att svensk konkurrenskraft då, istället för att försämras, rörde sig lite mer i sidled några år. Från 2017 och framåt är vår bild att svensk konkurrenskraft tydligt har förbättrats. Och det är liksom två avtalsrörelseperioder, eller avtalsperioder då, som vi har under den här perioden. Och det vi ser som då tecken på den stärkta konkurrenskraften är ju till exempel
att vi har haft en mycket bättre utveckling vad det gäller industriproduktionen än Västeuropa och Tyskland inte minst. Vi, som du var inne på Laura, så har vi haft en bra investeringsutveckling och har. Det finns en stark framtidstro, hög lönsamhet i svensk industri, inte minst nu på slutet. Och svenska företag och inte minst industrin har varit väldigt skickliga på att hantera en stökig omvärld med pandemi. Lyckats hitta sina marknadsnischer, lyckats vara innovativa och utvecklas. Och därmed också ta exportmarknadsandelar under den här perioden. Svenska kronan har svängt lite upp och ner. På liksom det här långa perspektivet ju försvagats från 2017. Också försvagats lite grann men också svängt lite upp och ner. Vi ser inte att den här ändå konkurrenskraftsförbättringen som vi ser från 2017 enbart går att förklara den svenska kronan. Och det är också så att svensk industri inte bara konkurrerar med pris. Vi konkurrerar med innovativa produkter, med spetskompetens, med forskning och innovation. Och det är det som gör inte minst att vi har lyckats relativt sett bra under den här perioden. När vi jämför oss med andra länder, vår liksom metod inom facken i industrin är framförallt att titta på Västeuropa. Och vi har ett angreppssätt som vi kallar i takt med Europa, där vi liksom tittar och jämför oss med Europa, både löneökningsmässigt och också liksom konkurrenskraftsmässigt. Så det är helt enkelt vår bild av vad som har hänt i den här perioden. Man behöver se de olika delarna. Sen någonting bara om konjunkturen också. Det finns ju många mörka moln på himlen just nu. Det är ju, går ju inte att säga någonting annat. Men vår uppfattning är att det konjunkturläget när man sätter sig vid förhandlingsbordet är inte det som ska spela så stor roll i avtalsrörelseförhandlingarna. Ibland kan det vara högkonjunktur, ibland kan det vara lågkonjunktur när man sätter sig ner. Om man låter konjunkturläget spela stor roll, ja då när vi sätter oss ner vid förhandlingsbordet i en högkonjunktur, då vill ju facken pressa ut extra mycket bara för att liksom, nu är det högkonjunktur så nu ska vi ha mer betalt. Vi på facken inom industrin tittar på de långsiktiga förutsättningarna. Och tecknas ett treårigt avtal, ja konjunkturen kan hinna svänga mycket upp och ner under en treårsperiod. Och Konjunkturinstitutet bedömer ju till exempel att tillväxten i svensk ekonomi kommer att vara 2% nästa år, 2024. Så att vi tycker det finns goda skäl till att se lite bortom det nuvarande konjunkturläget och det närmast förestående. Tack. Ja, men tack Katarina. Jag tänker att vi har ju tagit upp några grejer som jag tycker inte är slutdiskuterade alls. Och det är både det här med arbetskraftskostnaderna och konkurrenskraften. Jag vet inte, har du, efter att ha lyssnat på dina två, ska vi säga, opponenter, Sven-Olof, vad vill du först säga? Sen kan jag gärna fylla på med frågor. Nej, men ja. Alltså, det finns ju en del, ja, slut som jag håller med där. Men sen så jag tror att det är viktigt här när man pratar, så att säga, när vi tittar på konkurrenskraft och utvecklingen av det, så det vi ser är ju att det är växelkurserna som har räddat den svenska konkurrenskraften. Skulle vi inte, så att säga, haft den utvecklingen, då skulle vi haft en betydligt sämre. Jag tror att vi måste på något sätt börja titta på det här att vi ändå har haft under en lång tid en lägre produktivitetstillväxt i svensk industri när vi tar hänsyn till våra viktigaste konkurrentländer. För att när man pratar med företagare så är det fortfarande så att de pratar om det finns stora problem i svensk ekonomi, bland annat när det handlar om investeringar. Alltså att i många företag möter, multinationella företag som finns i Sverige möter, att det tar alldeles för lång tid för att få olika tillståndsprocesser. Vilket gör då att de väljer att lägga investeringar i våra viktigaste konkurrentländer istället. Och här går vi förlorade med både arbetstillfällen och produktivitetstillväxt. Och vi har också högre kapitalskatter än vi har i andra EU-länder. Så att det är viktigt här, så att säga, börja fundera lite grann med hur kan vi skapa ett bättre investeringsklimat i Sverige för att öka produktiviteten så att vi hamnar högre upp, så att säga. Det tror jag är viktigt, så att säga, att få med sig från den här rapporten och presentationen. Så en del av det du säger, det finns mycket, mycket att göra för den nya regeringen som presenteras idag när det gäller de här breda åtgärderna som skapar produktivitet. Men Katarina, du ville säga något om produktiviteten, och då ska jag också lägga till att du representerar ju också unionen, som är också en av de
som parterna i industriavtalet som sätter normeringen sen för arbetsmarknaden. Så du har ju den rollen också. Varsågod. Absolut. Ja. Nej, men jag håller ju med dig, Sven-Olof, om att det behövs reformer så att säga, kopplat till liksom, energi och infrastruktur och så. Men jag tycker ändå att det är värt att nyansera bilden kopplat till produktivitet. Precis som du var inne på, Laura, så dels så är det ju en global trend att liksom, den inte är lika hög och har varit det under ett tag sedan den var, som den var före finanskrisen, så att säga. Det behöver inte betyda att den är extremt dålig eller så. Sen det vi ser också när vi tittar på den här perioden, om vi tittar på från 2019 och framåt, är att vi faktiskt har haft en relativt sett god produktivitetsutveckling på drygt 2%. Högre än i Tyskland, något högre än i Västeuropa. Så att det försvinner lite när man liksom smetar ut allting över en längre tidsperiod också. Att det ser lite bättre ut nu på slutet. Och KI:s prognoser, långtidsprognoserna eller produktivitet är ändå hyfsade också. Men med det sagt så finns det mycket att göra. Det är ett högt investeringstryck i liksom svensk industri idag. Men mycket av investeringarna kan ju ställas in om inte förutsättningarna är de rätta. Ingenting kan tas för givet vad det gäller det. Så att det är ju otroligt viktiga, ett viktigt uppdrag som den här regeringen har, att skapa förutsättningarna för de investeringarna. I det korta perspektivet då, Katarina, vad skulle du lyfta fram som produktivitetsskapande i det korta perspektivet? Ja, tyvärr så är det ju mycket som är långsiktigt när det gäller produktivitet. Ja. Men just nu så är ju energifrågan kanske den mest brännande. Mycket där tar ju tyvärr tid. Ja. Men det är ju många investeringar i norr som verkligen hänger på energifrågan. Så den är otroligt viktig att jobba med. Och det är ju liksom massa jobb också i liksom Gnosjöbältet som hänger på att priserna inte blir för höga i vinter. Och det finns både korta och långa perspektiv i den. Men den skulle jag säga känns som den mest akuta just nu. Går det att säga någonting om det? Det kanske inte var för långa om just det. Men hur tar du med den frågan in i kommande avtalsförhandlingar och sånt där? Den tar vi med oss in i samtal med politiken, framförallt. Mm. Det är de som måste skapa förutsättningarna för det. Mm. Hade du en inflikning där, Laura? Ja. Så att jag tror inte att det är någon poäng att liksom snöja in sig och jämföra hur räknar vi på arbetskraftskostnaderna. Det finns olika sätt att räkna och jag är inte rätt kvinna heller att gå in i de detaljerna. Mm. Jag tror att poängen här är ju helt enkelt precis den som Katarina säger, att svensk konkurrenskraft har ju under årtionden byggt på flera faktorer än billig arbetskraft. Så jag skulle snarare säga att den verkligen har byggt i största delen på andra aspekter. Och där spelar ju hela utbildningssystemet naturligtvis en viktig roll, och innovationerna. Och det finns ju återigen, om vi då tittar på regeringen, vad den ska göra, så är det ju, många pekar ju på att de sega tillståndsprocesserna och annat är det som hindrar många storinvesteringar. Men varför Northvolt var det Skellefteå och var det att den kommunen verkligen gjorde sitt yttersta flera år innan beslutet kom för att lova att byggloven finns på plats, alla liksom tillstånden finns på plats, kom hit och börja bygga. Så det där behöver man ju göra mycket, mycket mer. Svensk näringsliv, har jag förstått, skriker efter yrkesutbildade idag. Vi skulle kunna göra betydligt mer med arbetsmarknadspolitiken genom att helt enkelt se till att utbilda de personerna. Det behöver inte handla om fleråriga utbildningar alls alla gånger. Förra året lyckades man inte få igång en enda lastbilschaufförsutbildning därför att det fastnade olika upphandlingsprocesser och överklaganden och annat. Så att jag tror att man har mycket, mycket att hämta på de bitarna. Men det jag också började med att säga, det här med att vädja till ansvar. Alltså det är ju väldigt många blickar som riktas mot LO-kollektivet just nu. Och det har sina förklaringar och vi har en samordning som vi har mycket att vinna på. Men det är klart att lika mycket som de som sitter runt förhandlingsbordet förstår den här reallöneutvecklingen och hur industriavtalet har tjänat oss väl och bla bla som vi brukar säga, och det är ju sant. Men samtidigt har vi liksom en vardag hos människor där ute som har sett sina reallöner minska 4, 5, 6% under året, som kämpar med att få ekonomin gå ihop. Så att jag tror att ska vi liksom vädja till ansvar så behöver vi se det i ett bredare perspektiv. Då måste man våga prata om företagens vinster. Vi måste våga prata om räntenetto hos bankerna och andra sådana faktorer så att man känner att vi bär det ansvaret tillsammans. Jag har en fråga till dig där, men först Sven-Olof. Jag tycker ibland att det här blir en liten sned diskussion när vi pratar om att visst, det är sant, hushållen drabbas när man får reallönesänkningar och många kommer få det svårt. Och
det är ju viktigt här att politiken motverkar det för att verkligen se till att de grupper som har problem kommer in på arbetsmarknaden och kan försörja sig själv. Där är vi helt överens. Däremot vänder jag mig mot den här utvecklingen att företagen på något sätt har gynnats av den krisen. Det är precis tvärtom. När man är ute och pratar med företag, de är ju desperata nu. De drabbas ju också av högre elpriser. De drabbas ju än mer av ökade drivmedelspriser, transportkostnader, ökade spannmålspriser. Alla de här prisökningarna drabbar ju dem. Mm. Så att det är inte riktigt sant det att inte företagen så att säga drabbas, utan det är tvärtom, har ju de kanske till och med drabbats hårdare än hushållen i vissa fall. Det finns ju företagare, när jag var nere i södra Sverige, som har så höga energikostnader så att de har en produktiv verksamhet, men de kanske tvingas, för det första måste de börja varsla eller kanske till och med tvingas lägga ner den verksamhet som i vanliga fall är helt produktiv. Mm. Mm. Och när vi har tittat på det här i våra undersökningar så är det ju extremt få företagare som har möjligheten att kompensera sig fullt ut för sina kostnadsökningar. Så att jag tycker den diskussionen hamnar snett, för att det är både hushåll och företag som har drabbats av det här. Det är ingen som nästan går vinnare ur det här. Nej, men om jag får komma till... Absolut, men jag tror att sanningen är ju någonstans däremellan. Alltså näringslivet är ju inte heller en sak. Det är ju väldigt många olika företag. Och vi vet ju ändå att de stora företagen har långsiktiga elavtal. De sträcker sig långt bortom den pucken som vi nu ändå tror att kanske dröjer. Först sa vi att den dröjer några månader och nu börjar vi prata om några år kanske med höga energipriser. De drabbas ju inte lika mycket som väldigt, väldigt många små och medelstora företag gör. Så att absolut, det är ett problem och därför behöver vi ju göra någonting åt de höga energipriserna här och nu. Inte bara prata om kärnkraft och annat som vi ska lösa på sikt. Men visst, men det ser olika ut. Så att jag är helt övertygad om att när vi börjar titta på vinstutvecklingen i näringslivet i stort så kommer vi att se olika bilder. Absolut, det tror jag också. Men där måste man komma ihåg att visst, alltså, för nu gör man en stor poäng att man tittar på lönsamhetsutvecklingen just nu, men det är ju en följd av pandemin och att man släppte restriktionerna efter pandemin. Det effekterna som den här krisen har haft på företagen, det har ju inte vi sett än. Det kommer nu när vi börjar få in nya siffror. Så att jag tror vi ska vara lite försiktiga och säga att företagen så att säga har gynnats av det här. Jag tror i genomsnitt så har de flesta företag varit stora förlorare på det här. Sen finns det de, precis som du säger, som kanske är belägna i norra Sverige, har bundna elavtal, sitter på en bra konkurrenssituation med resten av Europa. Så absolut finns det sådana företag så att säga. Jag ska släppa in dig, Katarina. Men du var ju själv också inne på en annan grej, Laura, som du tog upp. Det var ju det att vad kan politiken göra? För du lyfter själv fram det här. Det finns ju faktiskt de som har det så pass tufft ställt så att de har svårt att glädja sig åt att det kanske blir bättre om ett tag, utan de fokuserar på här och nu. Alltså då tänker jag på hushåll naturligtvis som är drabbade. Går du att säga något mer från din sida? Vad är kravspecen till politiken i det här läget? Vad kan de göra utan att spä på inflationen för att liksom brygga över för de som har det tuffast? Ja, ett område är naturligtvis underlätta på arbetsmarknaden. Dels säkerställa, jag menar, allt det här som drabbar företagen i förlängningen drabbar naturligtvis de som jobbar där också. Och utöver höga energipriser och inflation så drabbas ju en del i vårat kollektiv också av högre arbetslöshetsrisker. Det är ju dessutom i vårat kollektiv som den risken är störst. Så att säkerställa att man har en trygghet om det sker. Men sen göra sitt yttersta för att se till att man då får jobb, även de grupper som redan är utanför. Och därmed, jag menar, det annars riskerar vi ju kanske i förlängningen få ett inflationstryck bara helt enkelt av den kompetensmismatch som vi har på arbetsmarknaden. Men sen behöver man ju se till att energipriserna här och nu sjunker. Och där finns ju ett antal olika modeller som finns på bordet. Jag är personligen ganska tilltalad av den mallen där man, om nu ändå regeringen, finanspolitiken är beredd att göra någonting åt det här, vilket de ju uppenbarligen gör, så tror jag att man kan gå in och upphandla den dyraste elsorten och trycka ut den på marknader med mycket billigare priser. Så får man ner priserna i Sverige här och nu. Det är en variant, men det finns ju andra modeller. Sen så tänker jag ju att man behöver ju
se till att de grupper som har det allra tuffast, de med minsta marginalerna, för det är de som drabbas ändå hårdast, även om elräkningen kan öka mycket mer för en med stor villa i Skåne, så har ju oftast de med stor villa också en ganska stor marginal att ta den kostnaden, medan de med små marginaler. Så där kan vi ju prata om ökade barnbidrag, vad det nu skulle kunna vara för kontantutbetalningar i form av kompensationer, säkerställa att det trygghetsnätet funkar. Mm. Så det finns mycket att göra där för den nya regeringen. Ja. Hade du någon inspel på den, Katarina? Men jag tänkte på det här med företagens situation. Det är klart att många företag också möter högre kostnader i den här situationen, men det är trots allt så att många företag också gör det utifrån ett ganska starkt utgångsläge. Det är ju det som ändå de höga vinsterna visar. Och då har man ändå en bättre situation att hantera det här utifrån. Utöver sen att det finns stora skillnader såklart. Att vissa stora företag är mer prissäkrade kanske än små. Så är utgångsläget. Och det handlar inte bara om uppstudsen under pandemin tror jag. Utan under en lite längre period som särskilt industrin faktiskt har gått bra och gjort stora vinster. Sen tror jag också att stöden till inte minst hushållen men också företagen nu är viktigt, och det blir ju en balansgång det här för att bevara någon slags trovärdighet för finanspolitiken. Vi har ju sett i Storbritannien hur det går när man inte har det och också inte elda på inflationen. Men jag tror ju att det går ju, och man måste stötta hushåll och företag och då kan vi också komma ur den här ekonomiskt svåra perioden snabbare och lättare så att säga och komma ut. På andra sidan, just nu så skapar ju osäkerheten stora problem. Alltså man vet inte vilka kostnader man får i vinter. Det gäller ju både hushåll och företag. Och då sparar man. Man ställer in investeringar, man ställer in konsumtion. Och bara det dämpar ju ekonomin. Och kanske i onödan, så att säga. Så att det är jätteviktigt att man får besked snabbt nu. Och det är ju uppenbart att den här regeringen fattar det. Så att säga, att de kommer prioritera och ge snabba besked. Men det är ju väldigt viktigt. En annan del som vi har berört men inte gått in så mycket på kanske, det är ju ändå det här med penningpolitiken, Riksbanken och andra riksbanker. Kommer de att klara sin uppgift att få ner inflationen? Vad är er syn på det? Jag kan börja, för då kan jag passa på också att replikera lite grann. För jag tycker att ibland har vi ett alldeles för mycket fokus mot stora multinationella företag. Jag skulle säga att 95-97% av alla Sveriges företagare har färre än 10 anställda och extremt dåliga marginaler. Majoriteten av alla arbetstagare i Sverige är så att säga anställda i ett sådant företag. Och det är de här företagen som har det supertufft just nu. Bara inom besöksnäringen som åkte på en jättesmäll under pandemin till exempel. Ja, där vågar ju företagen inte i det här läget så att säga. För de vet att nu kommer en lågkonjunktur. Nu vågar man inte ta och höja priserna på grund av sina kostnadsökningar. För man är rädd att förlora sina marknadsandelar. Och de är redan superhårt pressade. Så det vill jag lägga till, att ibland så har vi för mycket fokus på de här stora företagen, utan man måste tänka på de här småföretagen. De är jätteviktiga för svensk ekonomi. Sen om vi kommer till penningpolitiken här, så är det ju så att det är klart att Riksbanken det här är svårt läge för dem, för att de behöver ju höja räntan om det är så att inflationsförväntningarna är så för höga. Det är deras jobb så att säga. Det är det de ska göra. Men precis som Laura påpekar, så är ju risken naturligtvis att om de höjer för mycket, då kan man fördjupa den här lågkonjunkturen. Samtidigt som finanspolitiken på sätt och vis är lite bunden vid masten. Visst, de kan bli lite mer expansiv som Laura föreslår, men det ökar ju då inflationstrycket i sig. Och då kommer man tvinga den att höja så att säga räntan återigen från Riksbanken. Så i det här läget, den penningpolitiska regim vi har, då är det alltid Riksbanken som har sista kortet och de som egentligen har makten här över ekonomin. Och det tror jag är viktigt att komma ihåg det här läget. Man spelar, det är en svår balansgång här för Riksbanken hur man ska göra med räntepolitiken. Katarina och sen Laura. Ja, men så är det ju absolut, att det är en svår balansgång för Riksbanken. Precis som visades i de prognoser du visade, Sven-Olof, så tror ju de flesta på att inflationen kommer gå ner under nästa år. Och det är ju när vi inflationen väl, då utgår vi från högre prisnivåer så att säga. Det blir mycket svårare att få en inflationsuppgång. Och jag tror att så länge vi parterna så att säga lyckas landa på vettiga löneavtal och inte spär på inflationen, så tror jag att förutsättningarna är väldigt goda för att
inflationen faller tillbaka. Och det är viktigt nu att hålla ögonen på, det är ju just alltså, liksom spridningsrisken när det gäller inflationen. För att det är klart att har man fått högre energipriser så höjer man priserna. Men höjer man priserna ifall man inte har fått högre priser? Det är ju det som är liksom den här inflationsspiralen. Och det blir viktigt att, Riksbanken tar hänsyn till det. Och tittar liksom, hur ser faktiskt riskerna för den här spridningen ut? För att det kan också vända väldigt snabbt ner och de får inte vara för sena på bollen då, höjt för länge. För effekterna av deras politik kommer ju först med ganska stor eftersläppning. Så det skapar ju en stor risk. Laura? Ja, IMF kom ju med sin World Economic Outlook förra veckan och ägnar ju ungefär 90% av sidorna åt att diskutera inflation. Inte så konstigt nog. Och deras budskap är väl att... centralbankerna i stort behöver verkligen agera kraftfullt nu för att få ner inflationen. Men det kommer att ta tid. Och det ser ju olika ut för olika länder. I USA har det här varit bredare. Flera faktorer som har drivit på inflationen. Där även den expansiva finanspolitiken och stimulanserna under pandemin har spelat sin roll. Sen där de tvistar väl de lärda exakt hur stor roll den har spelat. Men att det har gjort det tror jag nog att de flesta är överens. Medan i Europa så är det väldigt, väldigt, väldigt starkt energiprisdrivet. Och andra liksom utbudsfaktorer som finns i bakgrunden. Och när IMF säger att ja, det kommer att ta tid innan vi ser effekterna, så tror jag att det allra högsta grad gäller i Sverige. Jag menar, frågan är ärligt talat om penningpolitiken egentligen biter så där jättemycket så länge det är så starkt energidrivet. Men inflationen kommer att pågå ett tag framöver. Risken då är ju att man reagerar för ofta och för många gånger och för kraftfullt för att man inte har sett den här effekten ännu. Så att jag tror att vi verkligen ska ta den risken på allvar, både internationellt men också i Sverige, att det kan bli för kraftfull penningpolitik. Och då kastas vi ju av den anledningen. Men nu är det ju inflationen som driver oss mot lågkonjunkturen. Och varje räntehöjning spär ju på liksom problematiken ytterligare. Så att då har vi den situationen att handskas med också. Jag ska släppa in Sven-Olof. Men vad du säger är alltså att det Riksbanken ägnar sig åt att i värsta fall då är att de bekämpar något som de inte kan bekämpa egentligen. Ja, på grund av att energipris och annat ligger i botten så kommer inte det reagera så receptivt på de här räntehöjningarna. Är det Nej, det men det är ju ett faktum. Ja. Det skriver de själva också. Sen så kämpar de ju mot förväntningar som på lång sikt, ordentligt lång sikt, är ju vid inflationsmålet. Så att jag tror att man kan ha mycket mer men du i säger magen. Inte att, men du säger inte att de kan göra egentligen någonting annat än det de gör, eller? De kan ju välja hur kraftigt de vrider på ratten. Sven-Olof? Ja, precis. Nej, men jag tror egentligen Laura sa det. Det handlar ju egentligen om förväntningsbilden. Alltså att man vill ju minska inflationsförväntningarna så att de ligger i paritet med prisstabilitetsmålet. För att om man har för höga inflationsförväntningar så riskerar ju så att säga inflationen på något sätt att bli en självuppfyllande profetia. Alla räknar med högre priser och så sätter man högre priser och högre löner som gör att inflationen hamnar över prisstabilitetsmålet. Det är ju därför man agerar så kraftfullt som man gjorde. Jag tycker att Riksbanken här gjorde rätt att tydligt visa att vi kommer kämpa för att uppnå ett prisstabilitetsmål. Man ville signalera för att visa trovärdighet kring prisstabilitetsmålet. Jag tror det är viktigt. Det som är intressant kan jag tycka, jag visar den här Konjunkturinstitutets prognos, det är ju som sagt som en bergssida, Matterhorn eller någonting, bara rakt ner så här. Tror vi på det, då ser det ju ganska bra ut framöver om det skulle vara så. Och då, enligt Konjunkturinstitutet kommer ju då Riksbanken att sänka räntan nästa år, har ju de med i sin prognos. Jag är lite skeptisk. Jag är lite så här försiktig att det kommer gå så där fort som man tror. Och tittar man på marknadens förväntningar och de implicita styrräntorna som marknaden förväntar sig framöver, så ligger ju de ungefär 1 procentenhet högre än vad Riksbanken så att säga räntebanan ser ut. Så att jag tycker det är väldigt osäkert läge fortfarande. Jag har först Laura och sen Katarina. IMF ger ju inte riktigt lika ljus bild över den svenska ekonomin. Deras våran tillväxt är ju på noll eller på minus de närmaste tiden. Inflationen, säger befarar de ju också, kommer att klamra sig fast under en längre tid.
Så att problemen och riskerna nedåt är ju betydligt större än de positiva möjligheterna som du också var inne på. Så att, men det som också är intressant i deras rapport är ju ett långt kapitel som ägnas åt att studera liksom, riskerna för en löneprisspiraler. Där de ju väldigt tydligt landar i att nej, de ser inte, och där de har studerat under den senaste året bara vad som händer i världen, så bedömer de att de riskerna är betydligt mindre. Så att det vill jag ju också säga, jag menar, det blir lätt ett viss dynamik i samtalet när vi träffas så här. Du säger att det är inte konjunkturläget man utgår ifrån. Nej, det gör man ju inte, och det bör man ju inte göra heller. Men därmed inte sagt att man liksom vilja verka konstruktivt framåt, så tycker jag att vi behöver visa respekt för den avtalsrörelse som pågår och som är banne mig mycket svårare än på länge. Och att vi, även om jag är i grunden optimist, om man kan säga så, och tänker att vi kommer att landa i någonting som inte kommer att kasta oss in i någon liksom sydamerikansk 80-tals inflationsspiral, långt ifrån. Men vi ska ha respekt för det, och jag tror att det behövs en viss innovativ förmåga också i denna avtalsrörelse för att kunna hitta de lösningarna som alla kan enas om. För vi har jättemycket att vinna på att vi håller samordningen ihop, och jag tror att motsvarande vinster även finns på näringslivssidan att samordna sig och inte börja liksom springa åt olika håll. Katarina? Du hade... Ja, men två saker. Det ena är att jag håller helt med om vikten av inflationsförväntningen, och det är väl ändå, gör ju ändå att det har varit rätt för Riksbanken att höja räntan nu, men man behöver vara mer försiktig framåt just av de här skälen som vi har nämnt. Sen tänker jag att jag håller med dig, Laura, om att det är en väldigt svår situation. Det är en svår, både avtalsrörelsen och för enskilda människor helt enkelt, med de här höga prisökningarna. Men jag tror också, alltså det här är, så ser det ju ut i hela Europa just nu. Det är en svår situation för Europa, och jag tror att vi har bättre förutsättningar att klara av det här än många andra. Hos oss så är ju ändå det här, alltså vi på den fackliga sidan har ju ändå stor förståelse och insikter från tidigare kriser och så, kopplat till att vi inte ska jaga priser allt för mycket och så. Och att vi ska ta ansvar och se långsiktigt och Riksbankens inflationsmål och så. Så ser det inte ut i alla andra länder. När vi pratar med fackliga kollegor i Europa så vill ju de driva på för indexerade löner. Alltså löner som indexeras med inflationen. Och vi har en helt annan liksom inställning än vad de har. Så att det tänker jag ändå är en styrka här hos oss. Sen kan man ändå ha en diskussion om hur mycket är det ändå rimligt att höja lönerna utifrån att det har gått bra, utifrån att liksom vi måste dela på bördan och sådär, och där kan vi ha en diskussion. Men jag tror att vi ändå liksom alla är måna om någon slags stabilitet och så långsiktigt. Ja, jag vet inte vad du säger om det, Sven-Ove, för det Katarina lyfter fram är alltså att i Sverige har vi fler institutioner, eller man ska säga. Vi har inte bara finanspolitiken, vi har inte bara Riksbanken med sin regim då, med att kolla på inflation och annat. Vi har också en annan institution i form av industriavtalet och hur vi normerar arbetsmarknaden. Stämmer det överens med din bild att vi har ytterligare en institution i Sverige som kanske gör oss ännu starkare? För det är lite det du säger, eller hur, Katarina? Ja. Ja, men jag tror det. Alltså jag börjar med att prata om betydelsen av det institutionella ramverk vi har byggt upp i Sverige. Och nu testas ju det institutionella ramverket. Men jag tror att det kommer klara det testerna. Jag tror att det kommer att landa i ansvarsfulla löneökningar, och vi kommer klara av det här, och vi kommer gå i det som jag kanske är lite mer orolig för. Det är de här avsaknaderna i politiken av strukturreformer under lång tid för att vi ska skapa fler jobb och fler investeringar i Sverige. Där ser jag problemen. Så att det behövs åtgärder just för att förbättra, så att säga, Sveriges långsiktiga produktivitetstillväxt och jobbskapande. Men däremot de institutionella reformerna vi har som grund, de tror jag att många andra länder avundas oss faktiskt. Vi börjar närma oss slutet på den här diskussionen, alltså, och jag vet inte, har ni i panelen något mer ni vill tillägga i diskussionen innan vi rundar av, så att säga? Nej, men det är väl bara att jobba vidare. Det finns ju liksom en helt mandatperiod att kämpa vidare på nu, så att vi har nog att göra. Och hur sammanfattar vi det här? Vi har egentligen gjort det nu, för vi har ju pratat om politiken där det finns mycket kvar att leverera. Vi har pratat om
Riksbankernas tuffa uppgift, hur svårt det ändå är. Alltså vi räknar med att de kommer klara sin uppgift, men hur svårt det är för dem att moderera så att de inte trycker till för hårt så att det blir för hård utslagning, man ska säga. Och vi har vår egen institution här i Sverige i form av industriavtalet som bidrar till stabiliteten. Med de orden vill jag sluta. Är det någon som vill säga något mer? Annars säger vi hej då till publiken. Mm. Tack för att ni lyssnade. Tack så mycket. Tack panelen.